man kan inte bara heller göra kommunikativa saker via internet. Man kan även till och med betala via internet. Man behöver inte gå ner till en postkontor eller fylla i postgiro och checka som man gjorde förr i tiden för att kunna ta sina räkningar. Den betalningar och överföringar... Jag har flyger i det här. Flyger som springer runt. Betalningar och överföringar kan numera skötas via bankapplikationer inom loppet av ett fåtal sekunder genom att man signerar något som heter BankID. Och detta har ju tack vare att internet har framfart och exploderat sedan 10-20 år med tack vare den digitala världen. Så man nu kan uträtta banker som till exempel betalar räkningar via internet. Man kan swisha via telefon och så vidare. Mycket tack vare att vi är kopplade med kopplade nätverk samt internet.